Hej! Längtar du precis som oss också efter att få klä upp sig, gå på fest och mingla med folk? Bra! För nu är det snart dags för exakt det. Den 21 oktober kommer vi leda dig genom InUse Award, galan som utser Sveriges bästa användarupplevelse. Och det kommer vara jag, Pega. Och så är det jag, Torin. Och tillsammans så leder vi genom hela galakvällen. Och precis som Pega sa, så blir det fest, glitter och en massa grym svensk digital design som du inte får missa. För det är precis det som ska utses den 21 oktober live på Vasateatern. Och det kommer finnas så mycket bra design som kommer ifrån Sverige. Så det kommer bli riktigt svårt för årets jury. Exakt. Men vi vill hitta vilken av dessa års bidrag som mest gör användares liv enklare och roligare. Och som mest hjälper verksamheterna som står för de här lösningarna att nå sina mål. Pega, vad tror du folk kan förvänta sig av den här galakvällen på Vasateatern? Jag tycker man kan förvänta sig allt det där som man har längtat efter det här senaste året. Det kommer bjudas på livemusik, bubbel, fest och en hel del roliga saker. Och nu är anmälan öppen till galakvällen. Så säg till att vi ses den 21 oktober på Vasateatern. Bye! Vi ses där!